person är jag snäll oftast, men kan också vara manipulativ och göra det som krävs för att det synar mig. Jag kan vara ett riktigt svin ibland, men det, ofta är det inte jag som är ett svin, utan det är Dregvid. Det är en annan karaktär. Han kommer bara fram när jag har druckit. Den kroppsdel som jag är mest nöjd med, det är mysklubban. Störst kuk vinner. Och jag är en jäkel på att sätta hjärtan i brand. I'm a player.